Ja, jag står här med Marie Schäder, HR-chef på Knightec. Kan du berätta lite grann om det här samarbetet som är mellan skolan och Knightec? Vi inledde ett skolsamarbete med Rinkebyskolan 2008 för vi ville lära oss mer om mångfald, var syftet då, och så inspirera eleverna till teknik. För vi märker ju det att det är svårt att få tag på kompetenta arbetskraft, hitta ingenjörer i Sverige idag. Då måste vi som företag ta ett ansvar i det hela. Och nu har vi inlett här med Sörlidenskolan i Örnsköldsvik. Superspännande. Och det är ju samma här. Vi vill ju inspirera de här eleverna också till att förstå mer om teknik. Det kanske kan vara någonting för dem. Teknik är så otroligt brett. Det är inte bara en smal nisch som många känner till, utan det kan vara så mycket, mycket mer. Så att det är viktigt. Sen som jag sa till eleverna i introduktionen här när jag hälsar välkommen, att jag tror att de kommer kunna lära oss jättemycket också. För de tillför nya perspektiv för våran vardag. För vi jobbar inkluderande, vi tror på mångfald. Vi har fler än 20 olika nationaliteter anställda på Knightec idag. Alla de här olikheterna berika. Så det är också ett sätt. De kommer ju, ja, med yngre än vad jag själv är, vad många av oss. De kommer kunna lära oss mycket, mycket mer. De hänger med på ett annat sätt än vad en annan gör i nyutvecklingen. Så dubbelbottnat. Vad har eleverna fått prova på här idag? Dels så har de fått prova på att kadda. De har fått prova på att kadda ett glas i ett CAD-program som de sen, man säger, renderar ut i en faktisk miljö. En miljö där ett glas passar hemma. Så man har fått se hur det ser ut, hur man då konstruerar det. De har fått programmera lite för att få lysdioder att blinka. Så det ser ut som lite disco i ett rum här. De har fått prova att konstruera och bygga torn. Och lägga upp en plan, en kort projektplan. De har även samtalat om, ja, hur funkar det när man blir anställd, vad händer då? Så har vi testat lite samarbetsövningar, ju aktivt lyssnande helt enkelt, för det är så otroligt viktigt att kunna lyssna på varandra. Mm. Vilka förmågor anser du krävs idag av dagens elever när de kommer ut till ett jobb? Jag sa också här i introduktionen, det viktigaste tycker jag är den egna viljan. Att jag vill någonting själv, så jag har en egen drivkraft. Sen om du vill utvecklas inom ett tekniskt område på en arbetsplats, eller om det är som läkare eller kassörska, det spelar ingen roll. Men du vill någonting. Du har en inre drivkraft. För jag kan aldrig säga till mina anställda att men jag tycker att du ska utvecklas till det här, där ska du lära. Vill inte de, ska man inte bli då. Så vill den egna viljan och förmågan att dela med sig och ta till av andras kunskap, alltså samarbetsförmåga. Tack så mycket. Varsågod.